Idag gör jag en vlogg. Jag vet inte varför. Får den som är på YouTube. Men Nils. Tyst. Ja. Ingen har det. Japp. Du spelar. Shh, ett kontispel. Får den som är på YouTube. Ingen jag. Vet inte. Nej. Nej men hej. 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 Okej. Ja, hej. Och välkomna till en ny video. Jag heter Love Lindberg som ni kanske inte vet. Jag har aldrig sagt det i någon annan video. Aldrig hela livet. Nej. Tyst. Nej, men tja. Jag heter Love Lindberg. Jag är skåning. Hallå. Vänta, nej. Nej, men nej, det är inte. Jag är arab. Nej, nej, det är inte. Jag är... Jag är korv. Jag är korv. Jo, du var för mig. Farfar. Morfars lilla systers korvs... Nej, men tja. Ja, jag har redan sagt tja i 2 minuter och ja. Nej, men tja. Vad filmar jag ens? Ja, hejdå, det var inte meningen att filma. Hejdå.